Bestäm längden av diagonalen AC i det här parallelogrammet ABCD Och Det jag vet det är att längden här BC är 16,0 Så jag ska bestämma diagonalen AC här. Och då tittar jag på mitt parallelogram och hur ser det här ut då? Ja... Den här längden här är lika lång som den längden där. Och den längden där är lika stor som den längden där. Och den här sidan är lika stor i båda trianglarna. Alltså den här triangeln och den här triangeln. Så ett parallelogram som jag delar här på Diagonalen kommer att bilda två stycken trianglar som har lika långa sidor. Alltså de här två trianglarna är kongruenta med varandra. och Det betyder att motsvarande sida är lika stor och motsvarande vinkel är lika stor. Så därför är den här vinkeln B lika stor som den där vinkeln D. Så jag skriver här att vinkel B är lika med vinkel D. Sedan så vet jag att om den här vinkeln är 40 grader, ja då måste den där vara 20 grader. Och den där vinkeln där måste vara 40 grader. Så då har jag bestämt i alla fall de här två vinklarna. Och jag har bestämt de där två. Det ser att det ska inte stå 20 där utan det ska stå 24. Naturligtvis eftersom att där står det 24 så måste det stå 24 grader där. 24 grader sådär. Och då får du att vinkel D och vinkel B då. Så vinkel B som är lika med vinkel D måste ju då vara 180. Grader minus 24 grader Minus 40 grader Och det här då Blir att vinkel B Som är detsamma som vinkel D Är lika med 116 grader Så då skriver jag 116 grader där Och 116 grader där Och då ser jag här att längden mellan B till C här är 16 och den motstående vinkeln är 40 grader. Så då kan jag skriva att sinus 40 grader genom längden där då som är 16,0 Det är detsamma som sinus 116 grader. Sin 116 grader delat med längden här AC. AC och det var ju diagonalen som jag skulle beräkna. så Diagonalen då, AC det är detsamma som 16,0 multiplicerat med sin 116 grader delat med sin 40 grader. Och Det här då slår man på miniräknaren och det blir ungefär 22,4 centimeter. Nu har jag omrundat till tre värdesiffror.